Ja, då har vi en talare kvar innan den avslutande panelen. Eh, och det är ju frågan, hur då, hur, Lin var lite grann inne på det när det gäller leverantörssidan. Hur går vårdsektorn och industrin vidare tillsammans? är nästa ämne. Och jag vill hälsa Niklas Hugosson, eh, affärsutvecklare på Evimeria, välkommen. Och du är företrädare för 50-gruppen som du får berätta lite mer om för oss som inte kan så mycket om det. Välkommen. Ja, tack så mycket. Jag börja få, få lite kolla här ute. Vilka är det som är från privat, eh, privata företag inom industrin här? Upp med en hand. Se om det finns några. Vi ja, får se om ni håller med om det jag säger här sen då. allt eftersom. Annars får ni hojta till. Eh, ska vi se. Då gör man också så här kanske. Ja, se där ja. Eh, ja vilka är 50-gruppen då? Eh, jag tänkte bara snabbt dra lite om det så att vi vet vilka vi är. Eh, vi bildades 2015. Eh, en kollega till oss i branschen här som heter Jesper Brännmark, som då var i kontakt med Inera och fick en, en offert för att ansluta sig som producent till MPÖ. Och på offerten var det, skulle det kosta en miljon att ansluta sig. Och det, vi var väl, man kan säga han var inte helt nöjd med det. För vi representerar generellt sett inom 50-gruppen mindre aktörer som på olika sätt Ja, vad heter det? bidra till vården på journalsystem eller vad det nu kan tänkas vara. Och då en miljon kronor för att ansluta sig till en tjänst blir väldigt mycket pengar. Så att vi gick tillbaks till, sagt han samlade oss i form av att vi skickade ut ett mejl och sen åkte vi tillbaks till Inera och så sa vi att så här kan vi inte ha det. Det kan inte kosta en miljon. Och då bestod vi av cirka 50 företag. Vi hade inget namn då, vi, vi blev kallade för de 50 arga leverantörerna tror jag, i början där, eh, sen kom vi fram till att det var inget bra namn. Eh, så att Sen döptes det om till 50-gruppen. Eh, I huvudsak så är vi då ett nätverk som kommunicerar via Facebook egentligen, vi, vi utbyter information med varandra den vägen. Vi har upptäckt att vi är väldigt många som står inför liknande utmaningar. Det kan heta Zambi, det kan heta anslutning till nationella tjänsteplattformen. Det kan vara andra grejer eh, som vi dagligen springer på. Eh, och det vi upptäckte då var ju förstås att när vi samlade oss under ett namn och började prata med Inera eh, om att det här var ingen bra idé, att det var så dyrt, eh, då lyckades vi ändå efter dialog, eh, ett och ett halvt år ungefär tror jag det tog, så fick vi ner kostnaden från en miljon till eh, närmare 60 000. Och det var nog Delvis mycket för att jag vet att även regionerna drev den här frågan, men också för att vi var väldigt många som kunde samla oss under ett och samma namn. Och det var lättare för ner att hantera än att vi alla skulle komma springandes. Vi består idag av cirka 80 företag. Och det kan vara, alltså Företagen inom 50-gruppen kan vara alla möjliga typer. Det kan vara allt från startups som bygger små appar till journalsystemsleverantörer som är betydligt större. Så det, det, det finns en hel del olika. Jag tror att vi idag har åtminstone ett tjugotal olika journalsystem och vi vet att det, tre av dem är andra generation. Det betyder att det har gått från far till son. Och vår absolut största styrka, vi är ingen finansiell organisation som kan driva den typen av frågor, men vi pratar med varandra. Vi har aldrig gjort det av någon anledning inom inom den här industrin ordentligt pratat med varandra. Jag hör ordet samverkan hela tiden, men industrin har i varje fall inte varit duktig på att prata med varandra. Om det beror på att man är rädd för att prata med sina konkurrenter eller inte, det är svårt att säga. Men det har vi börjat göra och det har gjort stor skillnad på för oss förstås. Och vi tror på en öppen e-hälsomarknad med fri konkurrens. Och med det menat så, så, så vad heter det? Vill vi få till möjligheten att ha en ny produkt eller idé som du tror på på olika sätt så måste vi ha en marknad där vi kan få ut den på bästa möjliga sätt. Och då, vi försöker värna om att, att få alla med på det här och att faktiskt det inte ska vara så stora barriärer. Och det är klart, bör man titta lite på Det finns ju en del menar ska man ska bygga ett journalsystem så var det någon som sa till mig en gång i tiden när jag grundade WebDoc att antingen så måste du vara jättesmart eller så, så är du fullständigt tokig med alla de regler och saker som det innebär att faktiskt hålla på med sådana typer. Vi har PDL, vi har MDR, vi har, ja ni vet, hela gänget. Så det är ju inte så att det liksom blåser med vind när man ska dra igång de här nya bolagen och så vidare. Och där försöker vi på olika sätt inom 50-gruppen ha en dialog så att vi kan göra det lite lättare för varandra. För vi är väldigt många som har sprungit på samma problem. Och konstigt nog kommer de tillbaks. Det, det, det är helt enkelt så. Det var helt blankt här. Var, ska vi se. Ja, som sagt, stora utmaningar att vara liten. Och med det så vad heter det, menar vi på att kan vi prata med varandra så blir det lättare. Jag kan tillägga då innan att jag kommer att prata lite om Zambi, men absolut inte så här detaljerat som attribut och sådana här fina saker utan jag kommer till titta lite mer på den stora bilden, vad som händer här, hur vi ska försöka gå vidare. Och vad vi inom 50-gruppen, hur vi går vidare, som sagt, det är att vi försöker... Vi hjälper varandra med omvärldsbevakning, vi delar nyheter och information med varandra. I samband med att vi anslöt oss till MPÖ så släppte vi hela förstudien till alla andra aktörer som kunde ta, med, ta, ta den till sig. Och det är ju egentligen ska man lite uttrycka det så, konkurrenter, men så ser inte vi på det. Vi ser möjligheten att kan vi dela information med varandra så kan vi faktiskt eh, enklare nå det mål vi vill. Och vi tror inte heller att lösningen är att ha monolita system, utan den nationella tjänsteplattformen är faktiskt vägen framåt. Och Därför är det väldigt viktigt att vi delar med oss och hjälper varandra på olika sätt. Då. Eh. Vi har också, för att, i samband med att vi faktiskt gick samman så har vi fått bättre gehör hos regioner på olika sätt. Vi kan tillsammans höras mycket mer. Det, det, det väger tyngre att säga att man representerar 80 företag än att man representerar ett företag. Så det har gjort att vi kunnat ha bra dialoger med Inera och EOM och så vidare. Och Det är mycket enklare också att utmana de här frågorna. Kanske. Man kanske inte alltid vill använda sitt egna bolagsnamn i en del av de här frågorna som man behöver utmana. Eh, utan då har vi kunnat använda 50-gruppen som ett redskap för detta. Och som ni alla vet så står vi vården inför en ganska, ganska stor omställning. Eh, det kommer, vi blir äldre och äldre, vi blir sjukare och sjukare och kostnaderna ökar. Eh, och Vi vet att McKinsey kommer med någon rapport för det kan det två år sedan nu, där vi ska spara 180 miljarder i vården genom digitala lösningar? Det är klart att vi som industri och nätverk måste ju liksom börja jobba och ta tag i de här problemen också, samtidigt som vården behöver göra det. Därför så vet vi att det här är väldigt viktigt att jobba framåt med. Och vi är ju av tron. Det finns massa bra saker som händer på Google också, men generellt sett så startar det i väldigt liten skala. Det betyder Det är de små innovatörerna där ute som kommer att komma med det som vi Få se i Och om inte de kommer att börja med de grejerna någon gång, eller ens våga dra igång det på grund av att det är så pass omständigt svårt, vi har regler som ställer till det, då kommer vi aldrig få ut de där lösningarna. Och då menar jag på att får vi inte dem så kommer vi aldrig att lösa vår vision 2025. Så att vi måste stötta de små aktörerna bättre än vad vi gör idag. Och det här är ju väldigt lätt att säga, det är mycket, mycket svårare att göra. Våra bästa knep än så länge, med de medel vi har och med vad vi kan göra, det är helt enkelt att vi börjar prata med varandra. Att vi delar med oss av våra erfarenheter så att man slipper göra exakt samma typer av misstag igen. Vi har fortsatt dialog med Inera och E-hälsomyndigheten och andra typer av instanser, även med SLL och andra delar, för att försöka värna om de, delar, de frågor som är viktiga för oss eh, som industri. Det kan handla om allting från kostnader på olika sätt, nya regelverk, Sambi, som vi har haft mycket dialoger med och frågat hur det här ska hänga ihop riktigt. Eh, kanske inte fått toklara svar, Jag har mer förstått idag att det finns lite saker att reda ut fortfarande. Eh, men vi jobbar ju framåt och det är lättare som sagt eh, att göra det gemensamt. Och sen blir vi fler hela tiden. Jag tror att vi Generellt sett så ansluter sig till nätverket på olika sätt, så ansluter sig en person i, i veckan i princip. kan vara i företag som redan finns, men kan vara nya bolag. Så att 50-gruppen växer och vi blir fler. Eh, och det är egentligen vad vi på 50-gruppsidan gör. Sen har jag försökt titta lite på hur går vi vidare då som industri tillsammans med vården? Eh, vad händer där och hur gör vi hur, hur ser det ut framöver? Vi ser här vi en massa lappar också. Ska vi försöka få ordning på dem. Eh, ja, då tar vi, ska vi, se här. vi måste våga vara lite mer öppen för nya idéer. Eh, och vad menar jag med det egentligen? Det är ju, jag, jag ser dagligen exempel på människor som kommer med bra idéer, tycker att det här ska vi nog realisera. Och sen får de hört talas om GDPR, PDL, MDR, och alla de här andra olika roliga lagarna vi har att förhålla oss till. Självklart kan man inte göra vad som helst hur som helst. Vi har lagar att förhålla oss till. Men vi måste också försöka få de som faktiskt har en det och stötta dem och hjälpa dem att komma framåt. För om inte de idéerna någonsin kommer att bli realiserade, då blir vi inte bättre än vad vi är idag. Och det vore oerhört synd. Eh, och det vi kan göra från 50 gruppens perspektiv det är helt enkelt i dagsläget som vi säger. Vi kan vara där, stötta och ge mer information om våra erfarenheter i de här situationerna. Eh, och så skrev vi att industrin klarar sig inte utan vården eh, och vården klarar sig inte utan industrin. Eh, jag skulle vilja säga att det är ingen som klarar sig utan vården, så att den, den, den får ju liksom inte misslyckas. Men vad jag vill säga med det här egentligen, eh, av erfarenhet så vet vi att när det blir som bäst, det är när vården och industrin har jobbat tillsammans. Det är när eh, man faktiskt som, med teknisk kunskap suttit ute hos vårdgivarna, pratat med dem, fått fram sakerna tillsammans. Det är då det har blivit som bäst. Eh, för då vet vi att saker och ting fungerar i verkligheten. Eh, och där behöver, det är inte bara så att teknik, eller vad ska jag säga, industri och teknikbolagen måste gå ut och söka upp vården. Vården måste komma och söka upp teknikbolagen också. Om de har bra idéer, ta, ta vad heter det? lärdom av varandra för att göra det bästa framåt. Och sitt inte och gissa på kammaren. Det, har vi väl uttryckt. det uttrycket har vi ju sagt länge. Det kommer liksom inte att funka. Sen ser vi ju vad som händer. Om man tittar på de medlemmar vi har, så är det en ganska tydlig trend. Och det är att man försöker sätta patienten mer i centrum hela tiden. Det är i form av att patienten administrerar sina egna delar. Allt från att boka sina egna webbtidböcker. Det ser vi ju på 1177, hur den bara siffran sticker. Vi ser också hur video blir mer och mer vanligt. De heter Kry, de heter Doktor24, Min doktor. Det finns en hel upplag av dem. Men vi ser också att den etablerade befintliga vården har inte riktigt hängt med här än. Och det är ju jättesynd, man skulle vilja att de här lösningarna var även ute på varje vårdcentral. För då hade man ju kunnat möta dem digitalt först och sen kanske eh, tagit över dem fysiskt. Något som de digitala vårdmottagningarna får väldigt svårt att göra tyvärr. Då. Ehm. Och vi ser ju hur det kommer kontinuerliga rapporter om personalbrist och så vidare. Vi måste ju använda tekniken för att få ordning på det här, det kommer inte att gå att slänga mer och mer och mer pengar på det, för då talar siffrorna för sig själva, då, då går det inte ihop. Så ska vi lösa det här så måste vi börja titta på automation och att använda tekniken för att lösa de här problemen. Och jag tycker ju då att till exempel en så enkel sak som webbtidbok är en självklarhet med all den tid och sparande det kan ge. Och ändå har det inte slått det igenom så ordentligt som det skulle kunna göra. Och sen måste vi faktiskt bli snabbare på att få ut teknologin där den gör nytta. Vi kan inte sitta och vad heter det, sitta på den för länge och, hålla, och verkligen vad ska man säga, testa allting in i minsta lilla detalj. Vi måste våga. Vi måste få ut nya lösningar, ny teknologi inom rimliga gränser förstås. Vi kan inte skicka ut vad som helst, men vi måste få ut den där den gör någon skillnad. Jag tog upp den här just, och det är lite bra att E-hälsomyndigheten... Eh, eller vad ska jag säga? i eh, e hälsomyndigheten är här också, men alltså just hälsa för mig är ju ett jättebra konto som, eller en jättebra idé som alla hade tänkt sig och hoppades på. Och sen har vi lagstiftning som gör att det här inte går att få igenom. Så kan vi inte hålla på. Vi kan inte låta våra lagar göra att vi inte når eh, de mål som vi själva önskar. Vi har satt upp en e-hälsovision 2025 då måste vi ju tillsammans jobba emot med den för att nå den allihopa. Och det finns andra exempel på där lagrummen skulle behöva fräsas upp lite snabbare och där vi från industrin önskar att det inte tog sån tid. Ja, industrin då vad gör vi för att, för att fortsätta om man pratar utifrån eget? Som sagt, det måste bli bättre förutsättningar för oss som små aktörer att kunna utveckla våra idéer eh, och få möjlighet att, att vad ska man säga? Eh, eh, Nu kommer jag om mig helt här, nu ska vi bara gå tillbaka till papperna. Nej, men, ...och att vi har en fri konkurrens på marknaden. Vi jobbar ju väldigt mycket mot privata aktörer, är nästan de allra flesta av våra aktörer inom 50-gruppen jobbar mot den privata vården. Och att vi vill ju ha en fri konkurrens där. Och vad jag menar med det är att myndigheter eller när andra instanser tar fram nya produkter och så vidare, så får inte de konkurrera med industrin, för då slår de ut oss. Vi har ingen chans att konkurrera med skattefinansierade produkter. Så att Det måste finnas en fri konkurrens på den här marknaden. Få får jättegärna de deras regler och regelverk för hur saker och ting ska fungera. Men när myndigheter eller andra instanser tar fram skattefinansierade lösningar som konkurrerar med existerande bolag, då slår ni sönder bolagen. Eh, Zambi skapar ju förstås möjligheter för konkurrens och standarder för industrin. Sambi i grund och botten är något som vi är jättepositiva till eh, av den anledningen att idag finns det egentligen en enda identitetshantering eh, och den heter SITS och HSA och så vidare. Och det funkar väl bra i sig, men det är klart att Ur den bästa av så skulle det vara en fri konkurrens. Det betyder att det skulle kunna finnas olika leverantörer. Det skulle kunna finnas tio stycken svensk e så vidare för att ge ut de här olika eh, identifikationerna. Vi önskar ju förstås också, då, för en del av våra aktörer agerar ju över landsgränserna, att det här vore så standardiserat att det fungerar inte bara i Sverige utan även ute i EU på alla sätt som det gör. Och det har jag väl förstått att det, det gör man till mångt mycket. och mycket. Det, vissa detaljer är jag inte initiativ vad det gäller de sambidelar. Ehm, och sen är det ju saker som behöver förnyas. Vi tänker våra ersättningsmodeller idag. Ehm, det kommer tekniska innovationer. Ehm, jag fick se en jättefräck app för några veckor sedan. Där matar du in i ett hälsoformulär var du har ont någonstans. Ehm, det här handlar om rehabsystem. Du matar in att du har ont på axeln till exempel. Och så får du 25 frågor om den här axeln, och beroende på vad du svarar så kan det bli 35, eller i värsta fall 95 frågor. Och så när den är färdig så har den räknat ut att du har den här typen av problematik med din axel. Du ska göra de här övningarna varje dag klockan tre, alltså lyfta enligt ett visst mönster eller göra någonting enligt ett visst mönster. Och så kommer telefonen och påminner om det här varje dag. Det blir väldigt enkelt, väldigt interaktivt. Och då kommer det en video förstås som visar hur du ska träna för att, för, för att bli frisk på bästa sätt. Här. Men det som blev väldigt intressant när vi satt och diskuterade den här, det var vem ska betala för det här nu? Nu kommer patienten att få vård, eh, kanske förhoppningsvis bättre vård än, än, än om man skulle besöka en generell sjukhus. det vågar man ju inte svara på. Men det skulle kunna vara så. I slutändan så är det så här att det enda sättet att ta betalt är att ta betalt av patienten som får betala 300 kronor för att ladda ner appen eller betala ett abonnemang och så vidare. Hur ska man få det att matcha in med de här offentliga modellerna vi har idag, där allting bygger på att det finns en kontakt i vården på något sätt? I form av att man ska ringa in eller man ska besöka vården. Här kommer vi ifrån det och vi avlastar vården. Vi når oss upp det som vi vill göra. Då. Och sen har jag väl... Här kommer väl en känga då till lite... Om det finns det politiker här så får ni ta det med en nypa salt då. Men jag har väldigt svårt att se hur vi ska bli bäst i världen på e-hälsa 2025 när vi tror att lösningen på alla våra problem är att vi köper ett system och så sätter vi in det och så tvingar vi in alla i det systemet. Det är inte enligt oss lösningen på problemet. Om vi ska bli bäst i världen på e-hälsa 2025 då måste vi också få våra svenska innovatörer och mindre bolag att vilja driva sina bolag framåt. Vi behöver ha standarder för vilken information som ska delas på vilket sätt. Sambi är en sån typ av standard, men det finns också andra typer av informationsutbyten som vi idag gör via tjänsteplattformen. Och då vill jag mena på att lösningen är inte att sätta ett och samma system till alla. Ett och samma system kommer aldrig bli bättre än ett system. Nu pratar jag förstås mycket om på journalsidan. Då, förstås. Och det är klart att vi som, som nätverk är mycket oroade över det faktum att Sverige potentiellt skulle kunna ha ett journalsystem påtvingat egentligen alla privata aktörer, offentliga aktörer och så vidare. Vi ska tilläggas att vi i femte gruppen, vi har inga problem eller åsikter om vilka system som handlas upp för den offentliga vården. Men de privata aktörerna som idag bedriver sin vård på sitt sätt, de kan inte tvingas in i ett och samma system. Jag har omöjligt att förstå hur till exempel eh, Sagenska sjukhuset, som har ett stort system, skulle kunna få använda samma system på en liten privatpraktiserande rehabmottagning med två anställda. Hur man ska få det att fungera. Här handlar det om att vi vill få möjligheten att veta vilka informationsmängder integreras och hur ska vi integrera saker och ting. Ställ krav på den sidan, så kommer vi från industrin och heter det, leverera det som behövs för att vi ska uppnå det informationsutbyte som är nödvändigt. För vi tror absolut inte att det är någon som i slutändan kommer att gynnas av att vi bara har ett system på heter det, journalsidan. Då. Eh, nu inser jag att jag har varit lite snabb. Jag brukar prata lite för fort, men det ger oss lite mer tid till eventuella diskussioner och frågor. Eh, så att jag tänkte att vi, vi rundar nog av där. Och så ska vi se om det är någon som jag har lyckats eh, röra upp eller som har lite frågor eller funderingar utifrån det vi har sagt. Ja, det är bra, Niklas. Eh, tack så mycket för idag. Jag Du ska få en, <laughs> en chokladask eh, Du får stå kvar. Ja. Är det någon som har frågor till Niklas? Eller synpunkter. <laughs> Hej Gunilla Svanfeldt heter jag. Frågan rör egentligen inte informationssäkerhet men jag tänkte om ni som grupp då pratar med till exempel Läkemedelsverket också kring tolkningen av nya MDR då eftersom man ser att klassningen riskerar att bli ganska hård på väldigt många produkter och i samband med innovation och nya Ja, vi hade, vi hade en, en dag förra året där vi bjöd in Läkemedelsverket och en väldig massa andra aktörer, eh, och då ställde vi exakt den här frågan. Vi som journalsystemleverantörer, kommer vi bli uppklassade till klass 2 eller inte? Och man skulle vara vred på sig 20 varv och sen sa man vi vet inte. Fast, fast, fast det skulle kunna bli så, men vi vet inte. Eh, så att vi har inte lyckats få det ett konkret svar på det. Jag har ställt frågan igen efter det, och man skruvar ungefär lika mycket på sig fortfarande tyvärr. Så att vi är ej medvetna om vad som kommer att ske. Mm. Så det finns problem inom andra områden än identitets och behörighetssidan? <laughs> ja, nej men, så det. men ja, alltså, vi ska ju i grund och botten komma ihåg att vi tycker inte att Sambia är ett problem. Vi skulle bara vilja veta vad som gäller. Jag förstår det. Um, Okej, okay, tack så mycket. Uh, vi tar en applåd till för Niklas. Tack. Men stanna är du snäll. Och nu ska vi ha en avslutande liten paneldiskussion. Så då skulle jag vill bjuda upp Kristina. Vill Steven vara med? Hur är det, Staffan? Linn? Var är Linn? Där är Linn. Sen är frågan är det någon mer som vill vara med. <tryck> <tryck> jag, tror jag byter sida här. Skulle jag vilja höra lite från var och en av er vad ni tar med från den här dagen? Både slutsatser, vad ni själva vill gå hem och göra och vad ni tycker att någon annan ska gå hem och göra. Ska vi börja eller sluta med dig, Staffan? Vad tycker du? Vi börjar. Okej, okay, från den här dagen. Det är såklart att samverkan har ju nämnts ett antal gånger. och eh, vi brukar ju lite självgod säga att samverkan är en svensk paradgren, men ärligt talat, det är nog dags att bli lite bättre på samverkan. Nu har jag inte jag en jättelång erfarenhet av den här sektorn. Jag har jobbat med samverkan sedan 2012. Men jämför med skolan så måste jag säga att det är en helt annan sektor. Nu har väl skolan sina problem och vården sina problem, men jag är inte så här bländad av samverkan i den här sektorn måste jag säga. Och den här sista presentationen om små aktörer och vill man verkligen dra nytta av en kreativ innovativ sektor så tror jag att man har en hel del att göra där också ärligt talat. Mm, om jag ska ta vidare, Jag tänker också lite grann kring samverkan efter den här dagen och en reflektion jag gör det är just att säkerhetskraven lär ju inte minska. Tvärtom, det går fortare och fortare och det kommer bli hårdare och hårdare krav. Men däremot det som jag tycker blev så väldigt tydligt när du pratade nu om 50 gruppen, är just det här paletten av leverantörer och system som vi har i Sverige idag. Och jag tänker så här, att många av de länder som ligger väldigt långt fram nu, de har en fördel av att de hade inte hade kommit så långt när de satte igång. Medan vi i Sverige började väldigt tidigt med digitaliseringen och fått väldigt mycket innovativa lösningar som är väldigt bra, men när vi ska försöka samverka kring det så blir det otroligt många parter som blir påverkade av, av det vi gör då, eh, från centralt håll, och eh, alla har olika förutsättningar. Så att, eh, jag har inget svar på det, men det, det är en reflektion jag tar med mig från dagen. Och eh, Jag tar med mig att det var väldigt intressant att höra kommunernas alltså och landstingens utmaningar. Lin, jättebra. Eh, jag förstår att det är komplext, Uh, men jag tar också med mig att vi är ganska överens om att vi har tuffa säkerhetsutmaningar framför oss. pekades lite grann på ny uh, lagstiftning, nis och dataskyddsförordningen. Uh, precis som Kristina säger, säkerhetskraven kommer inte att minska, de kommer att öka. Ja, lite så. Ja, ja, okej, okay. jag tyckte du sa att jag skulle hålla det. Nej, men, eh, reflektionen från dagen är ju att det finns en del, vad ska man säga, det finns lite kvar att göra. Vi som industri har extremt svårt att förhålla oss till situationen som den är just nu. Om vi ska ge oss in i nya tekniska lösningar så, så är det ju ett arbete som vi måste göra. Då måste vi känna oss trygga med att det här kommer att ro i land. Ibland kan man vara orolig och fundera på, eh, kommer det här någonsin att nå i mål? Eh, jag vet att jag har ställt den frågan till flera stycken. Så att vi som industri, om man resonerar utifrån vårt egna bolag till exempel, så försöker vi göra allt för att förbereda oss för det. Men vi kommer inte att gå och säga till någon att ansluta sig till för förrän vi vet att man, man har löst de här sakerna som behövs få på plats för att vi ska veta att Zambi verkligen kommer igång. Alltså, det, så vi, vi känner en stor osäkerhet gentemot vad som händer och behöver, helt enkelt, vi väntar och avvaktar tills vi vet att saker och ting är på plats. Jag har, nej, fick eh, när jag tar med mig väl egentligen att det pågår en dialog mellan de nationella aktörerna och jag hoppas på att det kommer ut ett gemensamt besked om, om hur vi ska förhålla oss Istället för att vi får dubbla budskap. Eh, och sen så tar jag väl också med mig att vi behöver börja jobba i frågan på, men vi måste bara hitta rätt nivå och veta hur vi ska hantera redan gjorda investeringar egentligen. Om vi tar några av er som inte sa någonting om vad ni tänker gå hem och göra nu. Alltså om vi tittar på var och en. Vad, vad, vad tänkte du gå hem och göra i morgon, Staffan? Nej, men Vi har alltid sagt att vi jobbar på med det här. Vi är en stiftelse. VD var här och berättade att vi har lagt ner massa pengar på det här, men det funkar alldeles utmärkt. Vi är en stiftelse som ska jobba med infrastrukturutveckling och vi tror att det här är en viktig sak. Så att i väntan på att vädret klarnar så har vi sagt att vi håller en stadig kurs och tuffar på. Men... Så vi fortsätter med samma saker. Och säkerhetsarbete det är jag helt övertygande om att det är, som vi har tagit upp flera gånger, det är ju oerhört viktigt att fortsätta att vidareutveckla. de här punkterna jag var inne på, att vi faktiskt tittar på de här olika tillitsramverken och ser vad kan vi ersätta med vilken. Det behöver inte kompensera så mycket. Jag tror att det kan falla väl på plats om vi bara ser till att verkligen samverka och kommunicera lite mer med varandra så ska det nog bli bra. Kristina, behöver du gå hem och göra något? Jag går hem och fortsätter det arbete som pågår just kring de här frågorna som ni har lyft. Vi för dialog med alla aktörer som på något sätt behöver anpassa sig till våra tjänster, för dialog med SKL och vi för dialoget tillsammans med Internetstiftelsen för att hitta så bra sätt som möjligt att stötta alla de som behöver anpassa sig till de nya säkerhetskraven. Så vi fortsätter det arbetet helt enkelt. Ja, jag tänkte ju säga ungefär samma sak. Jag tänker också att det vi kan bli bättre på är ju förstås att vara tydligare i kommunikationen, då, eller samspelet med SKL och kommunikationen utåt. Förstås, Men det är ju en del i det som Kristina nämnde. Ja, vi går väl hem och avvaktar då. Nej, <laughs> Nej men så är det ju såklart. Vi, vi har svårt att förhålla oss till något som vi inte ser, som... där det finns så mycket frågetecken kvar. Frågetecken som inte är lösta och där vi inte riktigt... Alltså, det är svårt att vara först på bollen här eh, i det avseendet. Vi behöver känna en trygghet med att eh, hela det här med Inera, IOM, allt det här sitter ihop och att det löser sig eh, innan vi kommer att ta några vidare steg så man vill inte starta eller ansluta till telefonsystemet innan de andra ansluter sig till telefonsystemet? Så att säga. Det är det det du menar? Ja, och så stod jag samtidigt och berättade om att det är bra att vara först och att vi ska vara innovativa och allt vad det är. Ja, nej, men det är ju så här att det innebär ju investeringar för väldigt många av oss på olika sätt och det är klart att känner vi en oro till att det här skeppet är på väg att skälpa åt något håll, då väntar man ju i form av att man vill se det konkret verkligen hända. Det är väl gång nummer två som det skjuts på framtiden nu, eller gång nummer ett i varje fall. Så att vi är oroliga för när det kommer i mål, och då väntar man. För det finns väldigt mycket annat att göra hela tiden. Bara en liten kommentar på det du sa. Mm. Vi har förlängt perioden som man kan ansluta just för att många har utmaningar. Då. Och det här, jag hoppas ju att vi snart också kan visa på goda exempel. För det är eh, organisationer, leverantörer för olika delar, olika kategorier av aktörer på väg in nu. Och då kanske de också kan visa på hur de har gjort och hur, eh, vad man kan göra för att komma på banan. Men Medan du har micken måste jag fråga dig, Kristina. Tycker uh. du att man ska avvakta med att ansluta till Zambi? Eh, nej, det jag säger nu är att eh, den, de säkerhetskraven vi ställer, de kommer bestå uppbyggnad tillsammans med Sambi, ja, den fungerar alldeles utmärkt. Det vi får titta på är om det är någon som har något uttalat svårigheter att möta det. Och vi får titta på kan vi göra någonting åt det. Kan vi förenkla? Kan vi eh, hantera grupper på något sätt? Så att vi på något sätt får en bättre en, en modell som är anpassad utifrån alla de olika aktörerna. Men Sambi finns. Våra säkerhetskrav finns. Vår lösning finns. Så att, eh, det skulle jag inte säga. Tack. Jag måste bara kila in här. att Sambell är inte alldeles oavsett så har kommuner och landsting ett arbete att göra när det gäller informationssäkerheten. Det finns ingen anledning i huvud taget att avvakta med införandet av ett ledningssystem. Jag kan bara tillägga att vi har anslutit oss som leverantör redan. Men det finns, att fortsätta den just nu finns för mycket osäkerhet mellan vad som händer mellan Inera och E-hälsomyndigheten. När den är utredd kommer vi definitivt fortsätta. Jag tänker väl att vi har pågående arbete inom alla områden egentligen, och en tänkbar lösning, som vi inte riktigt då vet om den funkar, får man väl ändå säga. Så det är väl att titta på de här olika komponenterna, se kan man ha multipla? Kan man titta på olika e -lösningar och se, får vi ihop det igen? Katalogtjänsten, kan vi hitta någon annan lösning på det och fortsätta jobba med informationssäkerhetsarbetet? Absolut, vi ska ju gå den här vägen, men vi behöver hitta alltså de här komponenterna så att vi tar det stegvis och inte bara kastar oss in i någonting utan har tänkt ihop den här helheten. Utmaningen just nu, som jag ska säga, är just IDP, att koppla ihop det här när vi är beroende av de nationella komponenterna lite grann. Då är det hur, hur löser vi den på ett bra sätt? Tack. Då skulle jag vilja koppla in er i publiken. Nu får ni vara med här i panelen. Eh, ser som att ni står här på scenen, men ni sitter där nere. Vi har en eh, mikrofon någonstans. Vinka. Där är mikrofonen. Där har vi första talaren. Men alla ni andra kan väl tänka ut någon fråga också, eller kommentar. Eh, Karl-Arne Johannesson igen. Och jag funderar på ni har en vision om att det ska vara klart om cirka sex år och någon gång på vägen dit så kanske då både Sambi och Inera tjänster levererar en nationell infrastruktur som även industrin kan bygga vidare på. Men då är frågan om vi nu får in kanske en eller flera stora internationella aktörer som leverantörer till landstingen kommer det arbete som är nedlagt blir sönderslaget då? Eller kommer de att tvingas använda lösningar som kanske inte passar deras koncept? Då har vi väl inte någon... Ja, du kanske närmaste. Jag tänkte att vi har inte riktigt landsting, region, men det har vi visst. Det är Linn. Ja. Den frågan, vi kommer ju precis ur en upphandling där med, som har legat under väldigt, väldigt strikt sekretess, så jag vet inte riktigt exakt hur alla krav är ställda. Eh, det jag vet är att när vi, när vi tittar på eh, samverkan mellan kommuner och regionen i Västra Götaland så är det vi har gemensamt är de nationella lösningarna. Det vi har gemensamt är ett gemensamt nationellt bolag som har tagit fram nationella lösningar. Alltså, Inera har i det här fallet, de har inget självändamål. De, det är ju vi som lyfter upp vad som ska göras och vad vi behöver stöd med som ska tas fram. Eh, jag gissar på alltså att kravställaren har gjort så att peka på det och så får leverantörerna nog förhålla sig till det. Sen hur det går till, det vet jag inte. Är det någon här i publiken som också jobbar inom landsting region som kan ge något liten pusselbit här? Ja, Björn. Äh, vänta, vänta lite. Anton, Björn. Jättebra. Vad jag känner till VGRs upphandling hade som krav att systemen skulle svara upp mot den nationella arkitekturen och de nationella tjänsterna för identitets och behörighetshantering. Det är därför vi, VGR har kontakt med er och nu börjar testa och implementera det. låter ju betryggande. Vem har nästa fråga eller kommentar? Eller är det En kort, replik, eh, kort kommentar att... Eh, Internationellt så har man ju sett att de här anpassningarna, speciellt i Europa, Köpenhamn, är väldigt kostnadsdrivande. Får det kosta vad som helst för att anpassa sig till era tjänster? Tack. Är det någon mer i publiken? Passa på nu när ni har några här på scenen. Nu var det väldigt tyst. Är det någon av er som har något avslutande ord? Ja, det kanske var varit lite deppig stämning emellanåt, men det är jättekul att jobba med det här området, eller hur? Så att det är klart vi ska fortsätta se till att det blir något riktigt bra av det hela. Det var min avslutning. Jag håller med. Det är, ju, det är ett hårt jobb som vi får göra allihopa, men syftet är ju gott. och Tar vi ett steg i taget så kommer vi till slut att nå visionen och förbi den också, skulle jag tro. Och visionen ligger på 2025, men dessförinnan ska vi implementera en läkemedelslistan som kräver säker åtkomst. Det blir en utmaning. Ja, men jag, jag tycker ändå sammantaget att det har varit väldigt positivt. Jag tycker att under botten är jättepositiv. Men det är klart vi har lite utmaningar framför oss, men de är väl bara till för att lösas. Så att min förhoppning är att det är några frågetecken som blir klara och sen kan industrin sätta full fart och ansluta sig. Jag håller väl med Staffan. Här. Det här är ett jätteroligt område som vi bara ska få till, såklart. Det här är en grundläggande förutsättning som det ska bara vara löst för användarna. Så att det här är säkert, det är lätt. För sen kan vi fokusera verkligen på alla de andra delarna. Idag stoppar det lite här och användaren tycker att det är skitsystem för kommer inte in ordentligt och så vidare. Så att det, det här ska vi läsa. Och jag har också en kommentar. En sak jag tar med mig härifrån är ju behovet av att få ett entydigt besked av de olika aktörerna på nationell nivå gärna som någon gemensamma underskrifter i ett brev eller någonting liknande för att veta vad, hur man ska förhålla sig till den nationella nivån om man är regional, till exempel. Med det så tackar vi panelen med en applåd, eller hur? Tack så mycket.